Har du tänkt på att vi människor knappt umgås längre? Trots att vi är i samma rum. Vi tillbringar över 4 timmar om dagen framför TV:n och datorn. Men vi pratar i snitt bara 7 minuter med våra barn. Så vad krävs för att vi ska börja umgås igen? Kanske ett strömavbrott? Hälsningar från elbolaget som tycker att den viktigaste energin kommer från människor. Inte genom en elsladd.